skulle du gå med på ett distansförhållande? När man ska gå och lägga sig. Då får man ju sakna ihjäl sig då när man inte... Ja, men du jobbar ju dygnet runt i alla fall. Nej, jag sover varje natt och jag vill ligga varje kväll. Så... Va? Så... Vill? Katte känns lite halvsugen på mig. Det är bara en känsla jag har. Du är fin. Nej, du är med. Du är godhjärtad, det känner jag. Är det så? Mm. Jag är nog rätt så givmild och... Lätt att prata med. En fin person.